Välkomna nu Cecilia Brunin Pettersson som är näringsfysiolog. Tack. Och Elinor Bjurström som är mamma och som har en historik av ätstörning. Och inte minst känd ifrån Unga mammor som är ett tv-program som vi tittar på. Mm. Ja, vad är det den här forskningen visar? Ja, nej, men att den bekräftar väl de siffror som redan har funnits under ganska lång tid. Att det finns de kvinnor som har ätstörningar kanske under tonårstiden och så. Att man får återfall och att det är 5-10 kvinnor som har en pågående ätstörning under graviditet och även efter då. Mm. På vilket sätt upptäcker man det här då under den här perioden? Ja, så det är ju olika såklart. Kvinnan kan ju själv berätta förstås. Men annars som barnmorska kanske man kan se att man har väldigt svårt att väga sig. Att man är fobisk rädd för att väga sig. Man kanske helt plötsligt börjar tänka mer på maten och sådär. Det som är med ätstörningar överlag. Så. Mm. Som partner så kanske man kan också se det. Att man blir väldigt fokuserad på kropp och förändringar och tappa kontrollen kanske. Hur var det för dig under din graviditet? Jag har ju haft ätstörningar när jag var mindre, runt kanske 15 år. Och när jag var gravid så hade jag till exempel en app som man kan följa graviditeten vecka för vecka. Och där stod det en idealviktuppgång i den veckan som man då var i som man kunde följa. Och det skrämde mig lite för att jag gick upp väldigt mycket under min graviditet. Mellan 25 och 30 kilo. Och då fick jag läsa i den här appen att när man skulle ha gått upp ungefär 6 kilo, då hade jag gått upp 15. Och det satte igång väldigt många tankar i mig som jag kände igen från min ätstörning tidigare då. Hur länge hade du varit av med din ätstörning innan du blev gravid? Ja, nu måste jag räkna här i huvudet. Ja. Nej, men det är några typ år. Och ändå triggade det där. Ja, absolut. Hur hanterade du den där ångesten då? Det är en process när man kommer i såna här tankar. Det är en process. Det är inte bara att nej, men nu ska jag bestämma mig för att inte tänka så här längre. Utan jag fick tänka tillbaka till när jag hade ätstörningar tidigare och känna att det här är inte värt det. Jag mådde jättedåligt då. Men sen så fick jag också tänka att vet du vad, alla graviditeter är olika. Den här appen som har sin idealviktsuppgång, den kan man inte följa. Liksom. Kunde du prata om det här med din barnmorska? Ja, det kunde jag göra. Men jag skulle önska att det inte var jag som var tvungen att ta upp det på det sättet som jag gjorde. Jag kanske önskar att de skulle ha lite mer frågor kring det hela. Och jag visade ganska klara tecken på att jo, men det här med viktuppgång och så har varit känsligt för mig. Och är lite känsligt för mig. Men jag vet inte om det togs riktigt på allvar faktiskt. Mm. Alltså, det är ju väldigt klokt resonerande. Mm. Och självanalytiskt och så här. Mm. Så är det ju inte alltid väl. Så det är svårfångat det här problemet antar jag. Ja, absolut. Och det vi säger och det vi hoppas på att jobba för. Och det jag tycker har skett en förändring under de här år jag har jobbat inom området. Att barnmorskorna frågar mer och mer om det här. Och att man... Mm. Får man en rak fråga så är det lättare att svara också. Så att det blir lika att man lyfter bort tabun genom att fråga och då kunna hjälpa kvinnan liksom att svara. Men också att det blir lika vanligt att fråga som om rökning och om allt annat som barnmorskor frågar om. Tror du att de här återfallen, eller vad man ska kalla det för, påverkas också av den liksom, kroppskultur som vi har och också den här utvecklingen med appar och registrera och mäta och väga som ju också breder ut sig? Ja, jag tänker alltså, det är som du säger, men det är ju jag skulle säga att sociala medier och allting ger en väldigt stor press på gravida kvinnor. Mm. Ja, alla möjliga liksom, men framförallt gravida kvinnor. Mm. För jag kände av att det är så mycket så här, man ska vara så fräsch och man ska vara så, du glowar när du är gravid och du har ju inte alls blivit så stor. Och, du vet. Mm. Och så kommer de som är så här, oj vad stor du har blivit. Det kommenteras, en gravid kvinnas kropp kommenteras väldigt mycket. Ta på magen. Det är lite dumt det där, för sen så lägger någon ut någon liksom efterbild eller någonting som är ändå lite mer verklighetstrogen och så blir alla väldigt glada över det. Det är väl dubbel standard, inte? Jo. Ja, det är lite svart och vitt. Ja. Det finns liksom ingen det här vanliga, den gråa vägen, acceptansvägen, så att, utan det ska vara antingen eller. Och jag vet inte, men just det här med alla sociala medier och så det är klart att det påverkar. Bara för att du är gravid så är du inte skyddad. Och vi vet idag att ätstörningar
det är ganska många som har en ätstörning, både män och kvinnor. Men att sen då när de blir gravida, många av de kvinnorna som har en ätstörning i tonåring, de blir ju gravida sen och har då en högre risk att få återfall. Ja, men att du reflekterade själv och att du pratade om det, så var det lösningen på att du fick inget återfall? Nej, precis. Och det för mig har jag lärt mig då genom åren att så länge du pratar om saker som du känner, och jag visste ju om att mina tankar var fel, så jag visste också från tidigare att om jag pratar om det här så kommer jag att hjälpa mig själv, för att då kommer mina tankar ut och jag kan höra vad andra säger, och då att de här tankarna är liksom boven eller något. Vad skulle du vilja ge för råd då till dem som sitter där hemma och brottas med den här ångesten? Jag skulle faktiskt vilja säga att man ska inte skämmas. För att det är liksom som en depression. Man kan inte dra för det. Eller så här, man hamnar där. Och så jag skulle säga, skäms inte och våga ta hjälp. Prata om det. Ja, för det hjälper inte bara så här, åh, jag duger som jag är. Och så själv affirmera framför spegeln kanske riktigt. Ja, alltså för en del kanske det gör det. Men jag tänker, har du en ätstörningsproblematik? Och den kan ju se så olika ut. Jag menar, den restriktiva anorektiska delen är ju väldigt få som har. Det är ju väldigt många som har bulimi eller hetsätning som också då har normalvikt, övervikt eller fetma. Mm. Där det inte syns på samma sätt kanske, eller man kanske inte reflekterar över på samma sätt. Så att det finns hjälp att få, så be om hjälp och prata om det. Finns det hjälp att få idag? Tillräckligt? Ja, men jag tycker att det finns väldigt mycket kunskap. Sen gäller det att samarbeta mellan professionerna också. Mm. Men det finns bra hjälp. Mm. Ja, appen verkar lurig. Ja, det är det. Ja. Tack snälla för att ni kom hit. Tack så mycket.